Jag skulle egentligen vilja sammanfatta det med en mening, och det är att det är dags att skrota begreppen business to business och business to consumer och istället börja prata om business to human. Det var väldigt många talare som kom tillbaka till det, och vad menas med det då? Ja, det handlar ju egentligen om att inte prata om produkter utan istället prata om konsumenten, kunden. Och det är väl liksom det som egentligen väldigt många har kommit tillbaka till här idag. Varför tror du att två föreläsare har visat slides om Napoleon? Vilken bra fråga! Du som har historiepodden kan väl ge ett bra svar på det här.